Hej på er allihop. Det var så länge sedan jag stod framför kameran. Jag har bara stått bakom kameran och giddra massa grejer, sista ting. Jag har en glad nyhet och det är att MLCL:en kommer vara med på Custom Motor Show i Elmia under påskhelgen. Jag kommer stå ihop med Oslo Motor Show. Där stod jag med förra året och då med Camaro. Jättetrevligt glatt gäng och man har sällskap och man får en färdig monter, så det är superkul. Jag ser verkligen fram emot att få träffa er alla och prata med så många jag bara kan. Jag brukar tappa rösten typ dag 3, men det löser sig. Jag kommer smita iväg för att ta en sen lunch, ungefär en timme varje dag. I alla fall kommer jag vara där från början till slut, samtliga dagar i tanken. Så det blir kul. Och med mig får jag Jari Sorvoja, som är här och fixar lite, trixar lite ibland och hjälper till. En god vän med mycket stort glatt humör och sprider glädje omkring sig. Så både jag och Jari kommer finnas på plats och sen kommer nog väldigt många komma och hälsa på, hoppas jag. Det är faktiskt otroligt givande att få prata med er alla. Jag har valt att göra den här filmen i svartvitt, bara för att ni inte ska få se vad det blev för kulör. Det jag kan avslöja är att det är struktur, så det är som att känna på ett lent sandpapper, får man säga. Och själva lackeringen, ja, den var ju väldigt intensiv. Jag är definitivt ingen billackerare och jag ville ha det här så bra jag kunde. Så med fokus på jobbet så var det mindre fokus på själva filmandet. Jag tror jag klippte ner egentligen hela lackeringsjobbet i 20-25 minuters film, och det tror jag är nästa eller nästa film som kommer. Så ni får leva med att det blir ganska kortfattat om själva lackeringen. Sen kommer själva hopsättningen att följa på därpå. Så det blir i alla fall något att titta på. Men jag hoppas verkligen att vi ses på Elmia allihop. Det vore skitkul att få träffa er alla. Vad har vi mer att berätta? Jo, som ni kanske har märkt så var det en ny signaturmelodi till introt. Och vi hade, eller Magnus Wester på Käser som hjälpte mig att göra intro och outro. Han hade valt en gratislåt som var till introt och den har ju funkat jättebra i typ 200 filmer kan vara. Och så helt plötsligt kommer en sån här anspråk på att någon äger musiken och vill ha ersättning för det. Och den står fortfarande i ett gratisbibliotek, så jag förstår inte hur personen i fråga kan kräva det. Men det ställde till lite. Jag fick ladda ner 6 filmer som redan var upplagda för publicering och så redigera om dem med nya introt och så vidare. Så det gick nästan en dag i slutändan, för det tar tid att ladda upp och ladda ner och redigera och hålla koll på. Men det kan ha blivit lite klumpiga klipp där med ljudet, men det får ni leva med. I alla fall hoppas vi ses och ha det gott i dess.